Sändningen presenteras av Västerviks kommun och CCM. Tackling av David Prins. Nej, spelar på gränsen. Nej, över till Liss med 1-0. Nej, jag jobbar fram den. Fjärde. Fem år inne på planen nu. Viktor Lindell fram till Liss. Det är 2-0 till Västervik och det är oerhört självuppoffrande spel ifrån. Västervik stöter hårt. Och Karterud kommer i princip fri nu. Målvakten och sätter 3-0. Lös puck till Honken. Hård attack ifrån Västervik. Emil Jönsson. Sätter 4-0. Lundman. Och vilka ytor det är här borta. Liss. Sätter 5-0. Lagskott från Lulle Liss. Lång passning från man tar tillbaka pucken. Asplund på bortre. Och direkt skott i mål. Oj, vilken yta han får Asplund här. Och vilken fin passning av Öhman. Långt till Strömberg. Går in. Direkt skott av Ebrad. Där är 7-0 till Västerviks IK. Är det Titanen som stänker in den? Det är Oskar.